Stort tack! Kul att få vara med. Kul att få chansen att presentera New Wave Group för alla er. Hörni, vill inte du investera i ett bolag som är effektivare än någonsin? Som har 30 år på börsen och varit med om många kriser men har haft en ständig lönsamhet. Vill inte du investera i ett bolag som gjorde sitt högsta rörelseresultat i kvartalet Q3 2021 någonsin? Det till trots att vi minskade vårt största affärsområde. Och vill inte du investera i ett bolag som till trots 1 miljard lägre i omsättning 2020 ändå hade ett högre rörelseresultat än 2019? Känns det lockande så häng med här nu på en 10-15 minuter presentation och sen laddar vi med massa frågor efter det. Mitt namn är Stefan Persson, jag är VD på Craft och Scandinavia AB. Det är moderbolaget för varumärket Craft och jag är ansvarig för Craft globalt. Och det är ju som ni kanske vet ett dotterbolag helägt till New Wave Group. Jag har varit i gruppen nu i 12 år och det där blir lång tid framåt för i New Wave Group är det väldigt kul att arbeta, ska ni veta. Lite korthet. Vi har ett börsvärde på 8,7 miljarder. Det här var ju då från 30 september 2021. En årlig försäljning ungefär på 6 miljarder. EBIT-marginalen på 13,7. 60% soliditet och ungefär då 2000 anställda. Vad är vi då? Jo, vi är en tillväxtkoncern och det är vi noga med. Vi gillar tillväxt som skapar, förvärvar och utvecklar varumärken som vi sedan erbjuder inom företag eller profil då, och detaljhandelsmarknaden. Vi finns på 17 marknader med egna dotterbolag. Vi har ett tillväxtmål någonstans på mellan 10-20% per år. Vi vill ha en rörelsemarginal på 15%. Den minnesgode såg på tidigare slide att när vi stängde Q3 2021 så var den på 13,7. Vi har fortfarande lite kvar innan vi är helt nöjda. Vi finns i tre stycken affärsområden. Det ska kallas företag, sport och fritid och gåvor och heminredning. Ser man då på försäljningen, det här är också per den 30 december, september 2021, så stod det ungefär 45% av omsättningen på företagssidan, 42% på sport och fritid och sen 13% på gåvor och heminredning. Vi säljer då i två stycken försäljningskanaler. Det ena är ju då företag. Ponera att ditt företag vill springa ett löplopp, säger vi, och behöver 14 stycken t-shirtar. Då är det en försäljning som vi kallar för profil eller företag. Vi har också det som kallas för detaljhandel eller retail, där vi säljer till Intersport, XXL, Amazon eller Sport 2000 eller vad det må heta. Det bygger väldigt mycket på att vi gillar att ha lager. Det här har ni följt oss länge i New Wave, att ni vet att vi har lager. Det har varit en av de stora uppsidorna nu verkligen under pandemin, att vi verkligen har hållit lager. Fast vi kanske skulle vilja ha det ännu högre just nu, så har vi haft lager hela vägen. Det kommer sig i grund och botten av att i profilhandeln och för ett företag så måste man ha väldigt stora lager. Vad vi ser också idag, det är att detaljhandeln, retail, e-commerce, marketplace, Amazon etc. också uppskattar ju såklart lagerhållning mer och mer. Där har vi haft en stor uppsida, framför allt på Craft-konceptet, att vi har haft lager mycket mer än våra konkurrenter. Vi har då externa leverantörer och mycket logistik såklart för att bygga lager. Vi tillverkar produkterna företrädesvis i Asien, där vi har flera olika inköpskontor, Bangladesh, Indien, Vietnam och Shanghai. Alla de här fabrikerna är mer eller mindre granskade. 92% är granskade och 8% har en annan åtgärd. Så att vi är också anslutna till BSCI för att vi ska verkligen ha rätt nätverk av leverantörer. Tittar man då på vad som varit lite aktiviteter i fokus så fick jag ju välja aktiviteter och då valde jag ju några Craft-aktiviteter klart. Då är det så här att 2017 så började vi med något som heter Craft Club eller Craft Teamwear.
Craft har haft en utmaning att man är lite liten, kanske lite för stor i små kategorier. Längdskidåkning eller underställ som vi svenskar tänker på Craft. I all ära, men det är inte en jättekategori, inte en jättesport utanför Sverige. Framförallt inte, nu kommer lastbilen också, spännande. Och framförallt så är det ju så att vi behöver bli större i stora idrotter för att nå ut. Men också att nå en annan typ av målgrupp. Jag tror inte vi hade nått Bayern fans på Söder på samma sätt om inte vi hade gjort Hammarby. Och jag tror inte heller vi hade nått den där 5, 6, 7-åringen som vi nu når väldigt tidigt på grund av att vi finns inne i klubb. Så det här har gjort att vi har vuxit. Och varför gjorde vi det här då? Jo, vi såg en lucka på marknaden. Återigen så märkte vi att väldigt många aktörer har dåliga lager. De kanske inte har den säljstyrka som behövs ute på marknaden. Där såg vi en lucka och insåg att med vårt varumärke som funnits nu i 44 års tid kommer att vara trovärdigt att gå in i den här kategorin. Och det här är en av de största kategorierna i hela sportbranschen. Men det är också som jag sa, det gäller att ta för sig större kategorier om det här varumärket ska bli ännu större och det ska det. Vi gör en riktigt, riktigt bra succé här nu där vi ökar kraftfullt. Vi har tagit stora marknadsandelar i norra Europa och även i Mellaneuropa. Och vi är bara i början och det känns otroligt kul. Jag hoppas ni har sett nu handbollslandslagets damer som spelade VM i december och herrarna som spelar EM just nu, att de använder Craft. Och sen också då om man råkar hålla på Blåvitt eller Bayern, att man tycker det är kul. Men syns just nu, det gör vi. Som inte det vore nog så lägger jag fram en bild som är något psykedeliskt, som vi får inte få någon slags anfall här nu. Det här är vår löparsko. Vi tog så beslut att gå in i löparskor. Jag tror alla våra kunder sa ungefär samma sak. Det där kommer ni aldrig klara. Det sa man även på klubb och vi har bevisat motsatsen. Det här är också en kategori som är väldigt viktig att vara med i. Vi gör ju löparkonfektioner då. Man ska ha med sig att löparkonfektionen är ganska ointressant. När konsumenten söker inom löpning, tittar man på Google Analytics så är löparskorna skyhögt. Och tittar man på löparkonfektion som strumpor eller tights eller t-shirts så är det ganska så lågt intresse. Det här kommer också hjälpa Craft till ett högre värde. Vi måste komma ut i de här stora kategorierna. Och det gör vi nu. Det har varit en snårig väg. Det har varit svårt att komma dit. Tillsammans med Tommy Reeves som är en ultralöpare från USA så har vi hittat en riktigt, riktigt bra plan tillsammans med honom och släppte då den här skon för cirka 2 år sedan. Som den här Zebra Camo-skon. Och tack vare den här har vi nu kommit in på otroligt många fina dörrar runt om i världen. Framförallt har vi kommit in på det som heter Fleet Feet i USA. Som är USAs motsvarighet till Löplabbet, bara så ni vet vad det betyder. Det är till och med så nu att Craft kan gå in i marknader så som i Israel eller i Taiwan. Där vi nu går in med en sko. Vi är ett skovarumärke. För de har inte samma historia som vi har. Så att otroligt glad att det här funkar. Jag tror att för 10-12 år sedan skulle det här inte ha gått på samma sätt. Då kunde man inte bli stor om inte man kom in igenom i butiksnätet. Men vår egen e-handel har gjort det här mycket, mycket lättare. Så att det är med stor tillförsikt som vi ser framåt. Framförallt titta på skor och på klubbsidan. Jag hoppas kunna presentera mer siffror till er längre fram kring det här. I övrigt så känns det som att både vi och koncernen har än mer att göra också när det kommer till digital handel och e-commerce. Och framförallt där finns det stora uppsidor att utvidga och göra det än mer. Tittar man då på försäljningen, det här är från rapporten i kvartal 3 2021. Så ser vi det att omsättningen per kvartal, nej den är inte så vansinnigt mycket högre än vad det varit tidigare. Den är ungefär som tidigare, kanske till och med visst ibland lite lägre. Men det som är spännande och det jag sa i början, det är att vi verkligen har ställt om. Och det är jag väldigt stolt över att vår koncern ställde om på ett väldigt bra sätt under 2020. Att kunna ställa om, att ha 1 miljard mindre i omsättning. Och kunna ställa om till att ha ett högre resultat. Det tycker jag vi ska vara stolta över. Och det visar också att vi är ett bolag att lita på. Det visar att vi är ett bolag som kan parera kriser.
För nu ser vi här under 2021 att vi är bra mycket lönsammare i de första tre kvartalen än vi varit tidigare år. Så det tycker jag är härligt. Så här ser vi då hur det såg ut helåret 2019 då 6,9 och styvt då 6 miljarder 2020. Och samma då resultat ungefär. Och tittar man då på de första tre kvartalen så är omsättningen faktiskt bara 200 miljoner bättre. Men resultatet är långt mycket bättre. Så att det här är häftigt, det här är kul och det är vi stolt över. Med det säger jag tack och tänker att vi kör lite frågestund, va? Tackar för det, Stefan. Vi kör absolut frågestund. Vi har fått in ett antal frågor och ni får gärna skriva fler frågor om ni har dem. Du nämnde lite grann om e-handeln och en fråga handlar just om den. Hur går det egentligen med er satsning på e-handel, på egen e-handel? Nej, men jag skulle säga att man får välja att se glaset halvtomt eller halvfullt. Och jag tycker om att se glasen halvfulla. Så att vi är verkligen på gång. Så tycker jag vi har en resa att göra. Så skulle jag säga, jämför vi oss med andra kanske varumärken så är vi lite efter. Men totalt sett finns det ett stort fokus just nu inom gruppen på digital handel. Och där finns det egentligen alltihopa. Hela vägen från liksom direct to consumers, men också såklart till vår marketplace med Amazon och med Target eller Walmart, vad det kan vara. Jag kom precis ut ett möte kring det gällande USA. Så det känns som att vår affärsmodell med stora lager passar väldigt väl in på liksom marketplace-sidan, men även för e-handeln. Japp. Vilket är ert huvudsakliga tillväxtområde och vad är succéfaktorerna inom det området? Jag tror att en faktor är väl att vi har flera områden och flera ben att stå på, tror jag. Jag tror att det är en del i det hela. Jag tror att succén också nu har varit att vi har hittat en kostnadsnivå som jag tycker är imponerande, som är bättre. Alla tre affärsområdena bidrar till den vinst vi har. Och det är väldigt kul tycker jag att se gåvor och heminredning som har haft det stökigare historiskt att det levererar. Men jag skulle säga att alla de här tre bidrar. Sen är det så att vi tillsammans ofta, för många bolag är ju sammanslagna runt om i Europa och i världen, jobbar ihop. Och just de här, att ha fler ben att stå på, tror jag också är en nyckelfaktor. Japp. Vilka är, eller vilken är er största utmaning då framöver, som du ser det? Nej, men jag tror att utmaningen, vi är ju entreprenörsstyrda här, och utmaningen tror jag är verkligen att få till den här tillväxten som vi vill ha, att fortsätta öka, ösa på, för jag tror att vi har alla möjligheter. Vi har fortfarande små marknadsandelar, så jag tror att den stora utmaningen kommer att vara att fortsätta bara ösa på och sälja än mer. För vi har fortfarande som sagt i många led små marknadsandelar. Så är det ju en utmaning i att man har kapacitetsproblem kanske i Kina. Vi har ju en utmaning med frakterna som kostar mycket pengar, med containerbrister. Jag skulle peka på någonting som är liksom utmanande i verkligen tillverkningsbiten. Vi skulle ju vilja fylla på våra lager än mer, men vi har ju en utmaning också att vi ska få hem sakerna och man ska få hem det till rätt pris. Så att, det kräver ju också att man har gjort prisökningar inför det här året för att skydda vår marginal. Japp. Kommer er lönsamhet att hålla i sig framöver, tror du? Det får vi hoppas. Jag ska inte uttala mig om de kvartal som inte har släppts än, men man ser ju de kvartalen som vi har så visar vi ju att vi har en god lönsamhet. Så att, det är klart, helt klart vår ambition. Jag tror frågan var mer riktad ännu längre fram, så att säga. Ja, Alltså, nej, men kommer det ni kan över jag svara tid på. att Jag tror ha det? absolut att vi siktar på att ha kvar lönsamheten. Som sagt, vi har ju inte nått upp till de där 15% än som vi har som mål, så att det ska vi väl göra först, tänker jag, och sen så får vi väl ta nästa steg efter det. Ja. Har ni produkter till ishockey eller kommer ni att satsa på det? Du får vad menar med ishockey, men vi har ju produkter till, vi har det här samarbetet idag med HV, Frölunda, Luleå och Brynäs, där vi gör all merchandise-produkter. Men vi kommer inte ha rena liksom ishockey-skridskor eller skydd, men däremot så finns det en hel del saker som vi kombinerar. Det kan vara overaller, det kan vara underställ, det kan vara träningsprodukter.
Ja, frågorna bara haglar in här. Den här har du säkert hört många gånger. Finns det några tankar att särnotera ditt bolag, Craft of Scandinavia? Ja, den dyker ju upp då och då. Nej, men jag brukar svara så här. Jag tror att det kanske var en större fråga för några år sedan, ska jag ha sagt. Jag tror inte att vi har samma behov av det på samma sätt idag. Det som har hänt nu, när Craft jobbar ju med 4 stycken affärsområden. Det är ju direct to consumer, som är vår egen e-handel. Det är retail, profil och klubb. Och när man kommer till klubb och profil så har vi oerhört stor nytta av koncernens övriga varumärken. Det finns en stor uppsida där när vi kommer ner till större klubbar som Darmstadt, till exempel nere i Tyskland, där vi då har hela upplägget med merchandise. Så att, nej, jag tycker med klubb och med profil, och vi drar också nytta av profilförsäljningen och företagsförsäljningen som andra bolag gör i koncernen. Så att det känner jag att där har vi större nytta av varandra nu än kanske vi hade förut. Ja, får också flera frågor gällande utdelningen i New Wave. Det har ju inte varit någon utdelning på ett tag. Kan du säga någonting om, är den på väg tillbaka och när i så fall? Det var ju en utdelning här ganska så nyligen som gjordes. Så att, det hoppas jag att alla får ta del av den som var för några månader sedan. Så att ambitionen är väl såklart att det ska fortsätta med utdelning. Sen vet vi ju inte vad pandemin har i sikte, så att vi får se vad händer. Men det är absolut plan och tanke, ja. Ja, vi ska se vad det står här. Flera undrar också om du äger aktier i New Wave. Svar ja. Svar ja. Kanske inte riktigt lika många som Torsten. Nej, jag har inte hunnit få så många än, känner jag. Men det är kanske, man måste ju ha något mål, tänker jag. En annan frågeställare undrar, har ni produkter mot friluftsliv slash fritid? Du Det är pratar också mycket en om sport fråga här. som ofta kommer, och det är en väldigt bra fråga. Den rena outdoor-biten har vi valt att inte satsa på, utan vi har ju mer produkter på craft, liksom mot det som är sport och idrott då. Men där har Torsten flaggat flera gånger att man är intresserad av förvärv just i den typen av nisch. Vi kommer inte driva kraft åt det hållet, för den frågan kommer också ganska ofta. Vi har en del produkter som tenderar där med underställ och lager 2 och en del skaljackor. Men vi kommer aldrig att bli ett outdoor-brand på samma sätt. I så fall får det bli ett förvärv. Ja, sen har vi en specifik fråga om den här löparskon, zebraskon. Har den karbonsula? Ja, det har den. Det var kort och koncist. Och vad innebär det då då? Nej, men man får ju som nästan som man springer då, så får man ju tillbaka den här energin tillbaka upp. Det är det här som varit lite omdiskuterat i världen, om man får springa med sådana här skor under VM, OS och tävlingar, för man har sett så mycket, mycket nya världsrekord. Så att det är ett sätt att få tillbaka energiåtergivningen i skon när man springer, så man inte flyger iväg. Och grejen är att det känns, jag är ingen löpare direkt, men till och med jag märker att det gör skillnad. Så att har ni inte provat det så kan jag verkligen rekommendera det. Du kanske har blivit en löpare nu då sen den där togs fram. Försöker, ja. Får också flera frågor gällande er tillverkning. Den ena är om ni funderar på att flytta tillverkningen närmare. Ja, bra fråga. Den är väldigt het, den frågan just nu. Väldigt mycket kommer tillbaka till att vi skulle vilja undvika att skicka saker på sjön, för det tar för lång tid och det är för stor osäkerhet. Det var mycket bättre att göra saker närmare, så man kan då få hem det på tåg eller få hem det på lastbil. Nu går det tåg från Kina, så det använder vi också idag hela vägen till Hamburg, så det är inte ett problem i sig, men det är bara att det är lite mindre kapacitet där. Så att vi tittar absolut på det. Vi har satt i möte här senast häromdagen kring hur vi kan flytta saker längre närmare oss. Men nu gör vi ju saker också på andra. Vi säljer mycket i USA till exempel. Att flytta saker till Europa kommer inte hjälpa dem som är i USA, utan det gäller nog att flytta, tror jag, tillverkning till närmare de länder vi finns. Det är väl svaret då. Och det tittar vi på, absolut, ja. Ja. En hel del frågor också om hållbarhet. Hur arbetar ni med hållbarhet? Tänker bland annat på produktionsländer, materialanvändning och så vidare. Vi har ju ett hållbarhetsråd som jobbar i koncernen, och hållbarhet är en stort fokus för oss samtliga, inte bara på Craft utan på hela koncernen. Så att det är nog en större fråga, tror jag, att svara snabbt här. Men jag kan säga att vi genomlyser alla fabriker, tittar på hur vi ska jobba med frakter hem, med flygfrakter, hur gör vi med tillverkning, material etc. Så att det är ett stort prioriterat område.
Japp, sen står det här, en lyssnare saknar era kläder i OS-kollektionen för Sveriges trupp. Var ni med och budade kring den? Jag kan i alla fall glädja henne med att man kommer att se de svenska längdatleterna i alla fall i kraftkläder i spåret. Ja, vi hade ett samtal med SOK kring det hela, men vi tog det inte emot. Nej. Sen hade vi en fråga här också. Vi ska se vart den tog vägen. Var säljs skon, undrar man. Skon verkar ha många tagit till sig här. Var säljs skon, i vilka Man verkar kanaler? verkligen rekommendera, hittar man inte skon, så dels tycker jag att ni ska fråga efter skorna då i butiker. Det får ni hjälpa till med och pusha till grann så att de tar in dem. Om ni inte hittar dem i butik så tycker jag att ni ska verkligen titta på våran sajt craftsportsfair.com. Där hittar man alla våra skor. Ja, vi ska se vad vi hade mer här. En hel del frågor också om Kosta. Det står dels om miljöproblemen, om det finns något nytt gällande miljöproblemen där, och en annan fråga gäller, ja, men vad finns det för framtidsplaner gällande Kosta? Angående miljöproblemen så hänvisar jag till koncernledningen, det de har sagt tidigare, så jag har ingen annan ytterligare information kring det. Satsningen i Kosta är god. Det som är kul att se i Orrefors, Kosta, Boda, som jag nämnde innan, och hela det affärsområdet gör det ju bättre och bättre för varje kvartal som går. Så att jag tycker att det är spännande. Men andra planer kring Kosta, det vet inte jag om i alla fall, mer än det. Nej. Vilka är era konkurrenter, tycker du främst, och är ni nummer ett i någon av de segment som ni håller på med? Ja, det är svårt att peka ut en konkurrent eftersom att vi är ganska breda. Så det är ju det som är vår ofta, som jag sa innan, också nyttan, att vi har fler affärsområden och fler ben att stå på. Så jag skulle vilja säga att vi har fler konkurrenter. Men jag ska säga att vi marknadsandelsmässigt så skulle jag säga att vi i Sverige och i Norden är väldigt stora. Men utöver det, där har vi väldigt stora andelar kommer till liksom företagsmarknaden. Craft har ju en stor position till exempel i vissa kategorier på vissa marknader. Men jag säger fortfarande att uppsidan i New Wave är fortfarande att vi är ganska små i många länder, så vi kan bli mycket, mycket större i. Så skulle det vackla lite någonstans i ekonomin eller etc. så är det fortfarande så att vi är så små på vissa länder så vi kan bli mycket större. Vår största marknad är USA, men fortfarande en liten marknadsandel, så att det finns, tycker jag, egentligen bara möjligheter. Ja, sen har vi en lyssnare här som är lite bekymrad över kombinationen stora lager och högre räntor. Är det något som bekymrar er? Nej, inte nämnvärt, utan det känns som att vi har god koll på det. Jag tror vi har visat under åren också att vi kan parera det. De stora lagren är återigen en av de stora orsakerna till varför vi är där vi är idag. Alltså, den resa vi har gjort de här 3 kvartalen 2021 som har publicerats har visat, tycker jag, att lagren har gjort nytta. Jag kan bara extra trycka på det från mitt håll, från kraftsidan också, att vi jobbar på ett annorlunda sätt mot de andra gör, och det har verkligen hjälpt oss. Ja, sen har vi en aktieägare, förmodar jag, som skriver att man saknar ert shareholder card och undrar när kan man återfå denna förmån som aktieägare? Ja, det har jag inte svaret på, men det kan jag ta reda på. Jag tror att vi kan framföra i alla fall till koncernledningen efter det här mötet, tänker jag. Ja, nej, men det låter alldeles utmärkt. Ja, som du hörde har bara rasat in frågor. Jag tror att vi har fått med de flesta där. Har du kommit på någonting mer du vill skicka med de närmare 1400 som är inne och lyssnar? Oj, härligt. Nej, men jag hoppas ju att de här 1400 vill bli aktieägare i New Wave Group. Det hade varit kul. Jag tror att vi fortfarande har en uppsida, och framför allt ser vi framåt med lagereffektiviseringar som Torsten har berättat om tidigare. Jag tror framför allt att om det blir ett öppnande av samhället och går tillbaka till någon typ av normalitet, då känner jag att det passar oss ganska väl. Mässor, kickoffer, konferenser, fulla fotbollsarenor, fulla handbollsarenor. Stora event som Vasaloppet och Vätternrundan etc. kan dra igång igen, eller Spartan som finns i USA. Då tror jag vi har mycket mer att ge. Ja, det får bli slutklämmen. Tusen tack Stefan, och lycka till med både Craft och New Wave framöver. Toppen, stort tack. Tack för att du lyssnade. Tack, tack, Hej, hej, hej. tack.